Men nu blir jag nyfiken. När min och Gustavs mamma var liten, den första låten hon kom i kontakt med som hon lärde sig älska, det var Tunna skivor med sin man. När hon gick på dagis så dansade hon hem efter hon hade hört Tunna skivor. Ja, vad gull på dagis! Ja. Och det tände någonting i vår mamma. En kärlek till musik. Det var du som tände den elden. Nej, vad gulligt. Och när jag och Victor, vi tänker lite på mamma. När vi ser dig. Ja. Så vi vill också sjunga lite till vår mamma. Första gången vi kom i kontakt med musik var via mamma. Hon spelade musik för oss och hon sjöng musik för oss konstant i vår barndom. Från att vi var väldigt, väldigt små hela vägen upp. Egentligen tills vi flyttade hemifrån. Så hon visade oss musiken hon hade vuxit upp med. Hon sjöng för oss när vi skulle sova. När vi skulle åka till vårt landställe. Så istället för att lyssna på radio så sjöng mamma. Hon ville att vi också skulle känna det.